Och tack för att jag fick komma hit trots allt. Det är härligt för övrigt. Du har en sån fantastisk optimism, Bosse. Vilket för mig in på rubriken för min presentation idag, som är Blir städer smartare av IT? Vad säger ni i rummet? Blir städer smartare av IT? Ja, lite svagt. Ja, några nickar lite grann. Ja, säger jag. Åtminstone om man frågar alla de som bor ute i våra kommuner runt om i Sverige. Och de som jobbar i kommunerna runt om i Sverige. Om man frågar dem, är kommunerna smarta idag? Alltså, vi använder ju massa IT. Och då tror jag att det är så här, om man ska bli lite allvarlig då, att vi har en enorm teknikskuld. Vi som jobbar med IT i kommuner, men också som säljer till kommuner. Vi har en enorm teknikskuld till både medborgare och anställda runt om i Sverige. Därför att det funkar ju så där. Det är ju till och med så att människor väljer att inte byta jobb, därför att då måste de lära sig ett nytt IT-system och det knäcker dem. Och det är precis så det ser ut. Så att jag bara titta på det och säga, nej, kommuner blir inte, eller städer blir inte smartare enbart av IT här. Och det här är sant för många av de systemen vi använder idag, men tyvärr så är det också sant för många av de systemen som vi håller på att handla upp, som blir morgondagens system, kanske för 10-20 år framöver. Så att jag vill höja ett litet varningens finger och säga att nej, det är inget lika med tecken mellan smarthet och IT här. Så hur kan man se på det här? Och då tycker jag att det är så här att smart teknik är egentligen fel benämning på den ganska positiva och utvecklande situation som vi ändå befinner oss i idag. Därför att det smarta är sällan egentligen tekniken. Utan det är lösningarna som är smarta. Och ibland så är det så turligt att teknik kan understödja och katalysera en smart lösning. Och jag kan illustrera skillnaden här mellan de här två sidorna med de här två exemplen. Att i den vänstra sidan där så ser vi ett exempel på vad jag skulle kunna säga. Det är typiskt smart teknik. Det är att koppla ihop trafikljus längs med en trafikled. Så att och anpassa ljusen efter trafikflödet. Det är någonting som inte så många pratar om idag, men det inte händer så mycket på många ställen. Men vad man gör är att man kopplar ihop de här, man mäter trafikströmmen och så ser man till att man optimerar grönt och rött och gult ljus efter trafikströmmen så att man kan få en maximerad trafikflöde därigenom. Det är ett jättebra exempel på smart teknik. Det påverkar ingenting annat än själva trafikströmmen. Det kräver ingenting annat. Det kräver bara sensorer, man mäter, det blir bättre, det blir färre, mindre mängd utsläpp och folk kommer fram snabbare. Typ exempel på smart teknik. En ganska sällsynt företeelse. Oftast så är det snarare i den andra änden som man befinner sig i. Det som jag kallar för smart lösning. Och det exemplet är snarlikt. Man sätter ut massa sensorer längs med en vägsträcka för att mäta avgasutsläppen och partikelnivåerna. För att man har stora problem som vi till exempel har i Uppsala och som man har i Stockholm med höga partikelnivåer som är skadligt för människor. Och då mäter man det här och kan få en realtidsuppfattning om hur partikelnivåerna ser ut idag jämfört med de månadsgenomsnitt som man traditionellt har gjort och fortsätter att göra än idag. Och varför är det här en smart lösning? Jo, därför informationen om hur höga partikelnivåerna är just nu, ja, det bidrar inte till just någonting om man inte kopplar på någonting annat där bakom. En förändring av något slag. Till exempel en adaptiv reglering som säger att just dagarna partikelnivån är hög, då får man inte ha dubbdäck. Eller en anpassningsbar städning. Dagarna partikelnivån är höga, då städar man 3 gånger. Och när det ösregnar ut och partikelnivåerna är 0, då behöver man inte städa någonting alls. Det är en smart lösning som katalyseras med hjälp av smart teknik. Förstår ni skillnaden? Och man kan tycka att det är lite hårklyveri det här med att skilja på smart teknik och smarta lösningar. Men det finns någonting i det som är väldigt viktigt. Därför att om man fokuserar för ensidigt på tekniken, då finns en stor risk att man missar de här komponenterna som behöver komma till för att lösningen faktiskt ska bli smart på riktigt. Man kanske inte har den där städutrustningen. Eller den kanske är dyr att köpa in eller svår att underhålla. Det kanske saknas regulatoriska mekanismer som gör det möjligt att variera dubbdäcksförbudet över dygnets tider snarare än att säga att det här halvåret så är det förbjudet att ha dubbdäck där. Och missar man de komponenterna, då uteblir ju hela det smarta i det här. Så att ett ensidigt teknikfokus kan få allvarliga konsekvenser på den lösningen som man sedan eftersträvar.
Och oftast då är det ju så här att de här utmaningarna som vi står inför, de är ju sällan enbart tekniska i sin natur. För att få till de smarta lösningarna, då behöver vi teknik, men vi behöver också förändra organisationer, vi behöver förändra verksamhetsanknutna saker som processer och rutiner. Ibland behöver vi förändra regleringar till exempel. Och där i ligger de stora delarna, viktiga, väsentliga delarna av förändringarna. Men om man pratar om det, till och med här på internetdagarna pratar om teknik, så marknadsförs smart teknik ofta som någon sorts magiska händer som bara ger de smarta lösningarna automatiskt. Helt oberoende av alla de andra sakerna som måste förändras. Och det här vill jag mena är både bedrägligt och direkt skadligt. Det blir lite grann som att hälla glasyr på en rutten eller en möglig muffins. Man öser på med fina saker som låter bra, men man tar inte hand om grundläggande problem i botten. Eller man bryr sig åtminstone inte om att bädda för att faktiskt skapa den effekten som man är ute efter. Och det här är någonting som säljande företag, konsultföretag gör sig skyldig till, men det är faktiskt också någonting som vi inom offentlig förvaltning gör oss skyldiga till. Att vi pratar om det som om det finns någonting där ute som man kan ta som en magisk hand och bara ta in, och sen blir allting bra. Vi behöver inte ta ansvar för vår organisation, för att vi tar ju tekniken som är smart och då löser sig allting. Och så är det inte. Och om man då tänker på de här hållbarhetsutmaningarna som är temat för åtminstone delar av den här dagen, så är det tyvärr så att inom den här branschen med hållbarhet, koldioxidutsläpp och hela paketet med klimat och miljö och social och ekonomisk hållbarhet, så finns det en enorm teknikoptimism. Och det där är tråkigt. För tekniken rymmer fantastiska möjligheter. Stora data, analytics, sakernas internet och så vidare. Det finns mycket att hämta där som kan katalysera de här nödvändiga förändringarna. Men det är ont om exempel faktiskt där man har gått hela vägen ifrån teknisk lösning, hela vägen till en förändring som är beständig och som faktiskt håller över tid. Och som kan skala på ett bra sätt. De exemplen lyser med sin frånvaro. Vi behöver teknik som går att vidareutveckla. Jag har pratat om öppenhet här. Vi behöver robusta lösningar som klarar att skala med förändrade omständigheter. Vi behöver system som går att koppla ihop på massa olika sätt. Och för att åstadkomma det här så behöver vi ett bättre digitalt ledarskap. Och det här går före teknisk utveckling idag. Vi har teknik, men vi saknar i stor utsträckning digitalt ledarskap. Och vad menar jag med det då? Jo, jag menar i första hand att vi behöver ordning och reda på våra IT-system. Man tänker på kommuner idag som stenålders organisationer som aldrig har sett datorer, men det är inte sant. Sveriges kommuner hanterar en massa IT-system idag. Det är IT precis överallt. Problemet är oftast dock att det inte är någon ordning och reda på det. Man har 20-30 ärendehanteringssystem. För att lösa i princip samma sak på massa olika ställen i samma kommun. Och så där ser det ut. Liksom. Tittar man på sektor för sektor så ser det ut på det viset. Man måste få ordning och reda på det. Man måste få en högre grad av sammankopplingsbarhet, vad man nu säger. Och större möjligheter till behovsanpassning så att verksamheterna kan fungera trots att man använder samma system i grunden. Och så behöver vi en teknikutveckling och teknikinförande som taktar väl med de verksamhetsutvecklingsbehov som finns. Därför som jag sa, det här är inte en teknisk utvecklingsfråga, det är en verksamhetsutvecklingsfråga. Och då behöver de här takta tillsammans. Och ytterst så det bästa är ju när verksamhetsutvecklingsbehovet kommer först. Och när man ser att vi har ett behov av att förändra vår verksamhet, då tar vi hjälp av teknik för att åstadkomma den. Och inte tvärtom. Inte glasyren först. Och det här är långt ifrån enbart en IT-fråga. Och avslutningsvis så krävs det för att lyckas med det ett mod att våga ifrågasätta invanda mönster. För att kunna få någonting bättre så måste man ju erkänna både för sig själv och sin organisation att vi har inte varit bäst hittills. Då skulle det inte finnas utrymme för att bli bättre. Och det här kräver mod. Och det kräver mod att se det, och det kräver mod att ta ansvar för hela lösningen. Och inte bara säga, titta nu har vi köpt smarta sensorer, nu kommer allting att lösa sig. Utan det händer någonting i änden, på andra änden av det här också. Och det måste man våga ta ansvar för. Och det här kan man fundera mycket på vad digitalt ledarskap är. Och jag är jätteglad att Petra Dalunde ska prata efter mig. För att hon är min idol när det gäller digitalt ledarskap, kan jag säga. Så att avslutningsvis nu då. Blir städer smartare av IT? Nej, det blir de inte. Men ett väl fungerande digitalt ledarskap har möjlighet att skapa smartare städer. Tack. Tack så mycket, Marcus. Tack. Ja.
Ja, det blev ju lite okej mot slutet där. Alltså, men annars, vi är inte helt överens. Men vi kommer att träffas det i eftermiddag. Nej, det brukar vi inte vara. Vilket båda gott för eftermiddag, ja, tänker jag. Ja, vi kommer ju att träffas i eftermiddag. Och även om jag ska ligga lågt då också så får vi en chans ändå att alltså det. Men en fråga till Marcus. Ni är alla bedövade av denna pessimism. Nej, Ylva, jag var ju optimist. Jo, du var optimist, det är riktigt, det är riktigt. Men jag bara säger en enda sak. Ibland när man lyssnar på dig så kan man få intrycket att om man själv är lite rädd för IT och digitala lösningar och så vidare så kan man säga ja, men det är ändå inte så bra, så går man hem. Det som är det viktigaste med digitalt ledarskap, det är ju du har moderna, men alltså intresse för alltså att man verkligen tror att det här är någonting som kan göra saker och ting bättre. Ja. Det måste finnas och det får du inte ta ifrån dem. Nej. Det är riktigt. Bra. Nej, men det är alltså engagemang och inspiration och intresse för det är superviktigt. Att man liksom, det här är alltså ungefär som du fick inte lyssna på lyssna på Ylva nu för hon vill ju ställa en fråga. Jo, det ska hon få, men vad heter du? Daniel Ludvigevski, när han pratade om hur han rullar ut sin IT på gårdar i landet. Alltså det skulle du ha gjort. Varsågod Ylva. Varsågod. Jag tycker ju faktiskt att Uppsala inom lite olika områden har ett vågat aktivt ledarskap. Och det handlar lite om vård och omsorg då, som jag inblick i. Landstinget har ju vågat göra saker som andra inte vågat göra, om man säger så. Platsoberoende nykterhetskontroll till exempel. Superspännande. Till exempel det, men även delade patientjournaler till oss patienter. Ja, absolut. Så att, det finns mycket det. Jag har ju ägnat hela mitt yrkesverksamma liv åt att peka på nyttan av IT. Så jag tror att du har en väldig poäng i det här. Och jag tycker man kan stärka verksamhetsfolket och säga att om jag som IT-människa kommer till dig och vi diskuterar och du tycker att jag kommer med den perfekta lösningen, då är det ju lite hemskt, för då kan ju jag din verksamhet bättre än vad du själv kan. Mm. Och det du säger om det här med engagemanget och Bosse inne på det också, och ledarskapet och våga, det är att man måste ju ändå vara trygg i att jag är bäst på min egen verksamhet. Jag måste kunna fundera på hur ska verksamheten utvecklas. Sen kan det ju handla om ny personal, det kan handla om ny teknik, det kan handla om användning av IT. Men jag måste ju ändå ta ansvar för i ledarskapet för min verksamhet. Då kommer ju IT naturligt in. Så att, jättebra att du lyfter detta. Och det där är en superviktig poäng som du gjorde just nu. För att man tänker inte på det, men kommuner är ju superstora organisationer. Vi har 13 000 medarbetare i Uppsala. Stockholm har 45 000 medarbetare. Och sen är vi på fel spår för att lyssna på det här med federationen, för det är ju en del bra grund. Det är ju en jättebra grund, men vad man måste tänka på när man leder en organisation med 45 000 medarbetare så det bygger det på att man kan fördela ansvaret neråt och säga att du är ansvarig för socialförvaltningen. Och har man det ansvaret, då måste man ju också få lov att ta det ansvaret och leda och styra. Då kan det ju inte komma någon IT-nisse som jag bara säger, nu ska du göra på det här viset. Det funkar ju inte. Nej. Utan det måste ju hitta en samarbetsform där jag kan takta på ett bra sätt. Särskilt där du använder en mängd treställiga förkortningar. Vi stockholmare vet att det inte funkar. Så att det är jättebra, Marcus. Ja. Tack så mycket. Tack, Marcus. Du ska få en chokladbit. Oh, tack.